Dahl. På bana nummer 2, från Järfälla, Isabel Hansson. Bana nummer 3, från Väsby, Anna Myram. Bana nummer 4, från Linköping, Sofia Henell. Bana 5, från Mölndal, Ida Svegmark. Bana nummer 6, från Strängnäs, Lisa Eriksson. Bana 7, från Jönköpings simsällskap, Vilma Johansson. Och bana nummer 8, från simklubben Laxen, Linnea Bilege. Det är dags för en B-final och det gäller 200 meter med. B-finalen 200 meter medley för damerna, och i denna gren så har vi en samarbetspartner som då är medley, och de kommer snart också att bjuda på en A-final. Det är det som väntar här efter, där det är de 8 snabbaste som kommer att göra upp om medaljer. Systemet är att i B-finalen har vi de som kom in på en plats nummer 9 till 16 i försöken. De gör upp om att slå sina egna personliga rekord här ikväll, medan deltagarna i A-finalen har chansen att ta sig upp på prispallen och vinna de otrovärda SM-medaljerna. Men som sagt, A-finalen, det väntar lite till. Innan dess håller vi koll på det här hitet och B-finalen, där Anna Miram från Väsby, ska vi säga, har snabbast ut 50 meter fjärilsin på tiden 29.84. Sen var det Sofia Henell från Linköping som ligger tvåa. 29.96 hade hon som öppningstid. Och trea Ida Svegman, 30.02. Och vändningen här nu då, upp mot 100 meter, så har vi en fortsatt ledning på Anna Miram från Väsby som vänder först på 1.04.76. Simmade sin ryggsimssträcka på 34.92. Två i loppet har vi Sofia från Linköping, vände på 1.05.32 och simmade sin ryggsimssträcka på 35.36. Och tredje loppet hade vi Mölndals Ida, 1.05.40 och simmade sin 50 på 35.38. Och vi går upp mot vändning 150 meter, då vi har avverkat tre simset och det är bara frisimssträckan som står kvar. Och det är en fortnad, då har vi en ny ledare i loppet. Det är bana 4, Sofia från Linköping. Vänder först där, tvåan i loppet har vi Vilma och trean Linnea. Det svänger snabbt här, vi får se vilken tjej som kan tänkas vara starkast på frisimmet. Det är otroligt jämnt i toppen där, på Sofia och på Vilma upp mot sporten. Men även bana nummer 5 kommer starkt på slutet, Ida, men det kommer nog att bli bana nummer 7 som vinner detta hit. Vilma Johansson från Jönköping segrar detta hit i denna B-final på 2.19.07. Tvåa i loppet tar vi på bana nummer 4, Sofia Henell från Linköping på 2.19.35. Och trean i loppet tar vi på bana nummer 8, Linnea Bilege från Laxen på 2.19.69. Vilma då som segrade här slog också ett nytt personligt rekord, ska vi berätta. Vi jämför med tiden från NIM-simningarna i Bergen förra året, 2.20.18. Så grattis till detta, och vi får väl se om det är fler som kan matcha sina personliga rekordtider nu när vi är oss redo för A-finalen som står och väntar. Och det ska man inte behöva göra länge till, utan vi säger som så här att det är dags för entré.